Hallå där! Tjena! Hej Nora! Hej hej! Välkomna till en ny film som kommer att kombineras med lite husbilsåkning. Vad kommer vi mer att göra i den här filmen, Nora? Tävla i SM. Det ska vi göra. Ja. Vi är på väg till Linköping. Precis! Och vi sitter nu i plåtisen. Ja. Och har med oss våra dansare in bilen bakom. Och vi är på väg upp och hämta husbilen. För den står ju på ett annat plats. För den bor ju Lena i veckan. När hon jobbar. Så det blir husbil upp till Linköping. Men igår. Ja, kom du ihåg vad som hände igår? Sent igår kväll, Nora? Nej. Nej, har du redan glömt Ja. det? Då fick vi ett litet meddelande. Hej, är du hemma? Då var det den här filuren som knackade på. Titta här får ni se. Vad händer en sen kväll? Och blåser gör det också. Mitt i den här stormen, vad han heter. Karl Fredrik eller vad han heter. Hallå! Hallå! Ja, du har en kamera! Ja, du ja! Ja, jag också! Tänk ut, jag slänger nycklarna där. Så, kommer bättre ljus. Hej Tobbe! Hej! Nu måste vi kramas. Ja, vi kramas. Åh! Välkommen till Öljesjö. Tack! Så, Spännande. ja. Vi tar en liten tour du och jag, men det får inte följarna följa med på. Nej, okej. Nej. Plåtis-Tobbe! Men Plåtis-Tobbe lämnade vi på parkeringen hemma nu när vi åkte till Linköping. Så han står hemma. Han hade inte riktigt vaknat än för vi åkte ju ganska tidigt. Men i denna filmen och det blir säkert fler filmer av det här resan, va? Säkert. Det beror på hur mycket som händer. Ja, det är så. Det tror jag med. Så ska vi åka till Linköping. Nu är vi på väg upp och hämta husbil som sagt vad. Och sen så drar vi vidare. Så häng med och så får ni se lite grann vad som händer på husbilen och på Revy-SM i Linköping. Nu är vi på väg. Ja, det är vi. Ja. In i en annan bil. Ja. I husbil. Ja. Ja. Yes. Den var tvungen att ut och rastas lite och den också. Ja. Ja. Du lever ju lite lyxliv, gör du, Lena. Är det lyxliv att leva i husbil? Ja, du lever ju i husbilen nu måndag till fredag ju. Ja. Jag vet inte om det är lyxliv. Jo, men det är frihet på hjul. Jaha, men jag kör ju inte med den de dagarna. Nej, för sig. Den står ju ganska still, gör den. Den står väldigt mycket still. Ja, det gör den. Det är det. Men du bor ju i husbilen när du är på jobbet. Ja, det gör Nej, jag. inte när du är på jobbet. Nej. För då är du på jobbet. Men när du inte är på jobbet och inte hemma, då bor du i husbil. Just det. Fan vad förvirrande det blev nu. Det va? var det. Sen är det några veckor till bara. Ja. Sen så blir det inte något sånt. Och då kommer husbilen hem igen. Ja, har du saknat den? Ja, men jag gör det för att den står inte på uppfarten. Nej. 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 Och har man den hemma så kan man bara hoppa in i husbilen och kolla en grej och sen hoppa ut igen. Ja, det kan man inte nu. Nej. Nej. Det kan man absolut inte göra. Men det har varit skönt att ha haft husbilen hemma för det är AC på denna. Och det Ja. har vi inte i huset. Ja. Så det hade ju hade varit skönt att ha haft den hemma nu när det har varit så varmt. Ja, ja. Ja, hur långt har vi kommit, Lena, på den här resan? Ja, men vi har kommit rätt långt. Vi är 1 mil från Åtvidaberg. 12 kilometer står det där för Ja. att vara exakt. Ja. Ursäkta att jag missade de där. Viktigt. Ja. Och sen är det ju inte jättelångt upp till Linköping. Nej, Nej. men vi ska göra ett litet stopp i Åtvidaberg Ja. för att tömma toan. Ja. Du hade hittat något ställe där vad det var. Det är på alltså om går man in på den här appen ställplatser Ja. så finns det en markering på precis vid Åtvidaberg, precis i utkanten av Åtvidaberg måste jag säga. Ja. Väldigt nära denna vägen. Okej. Som där då man står, det är inget man kan sova där eller inget sånt, men
Det är tömning för latrintoan. Mm. Där är tömning för gråvattnet. Mm. Och det går att fylla på dricksvattnet. Gå och fylla på gråvatten också eller? Ja, går att fylla på dricksvattnet. Jaha, inte gråvattnet då? Ja. Och allting är gratis där att göra det. Och ja, det har jag nog råd med. Ja, och det har varit, om man tittar på liksom att man har skrivit att man har varit där så är det väldigt många som är supernöjda för att hur det funkar och så liksom. Det man har fått viss klagomål är att just att fylla på dricksvattnet, det är kanske den mest snabba slangen, som vattentrycket som så det tar lite tid. Men det är väldigt, de säger att det är väldigt fint, väldigt bra. Ja. Mm. Så sa vi, då gör vi det. Vi ska ändå behöver tömma toan. Mm. Vi behöver fylla på dricksvattnet. Ja. Det måste vi göra. Ja. Så, men du har ju tabbat dig idag ju. Ja, jag har ju det. Det kanske du vill erkänna idag? Nej, jag har ju redan erkänt det för dig. Och nu tänker du så här att det där kommer du att klippa bort i filmen. Och det gör du inte. Det kommer jag inte göra. Nej, det vet jag. För Lena har tabbat sig. Ja. Vad har du gjort då? Jag har stängt en lucka. Mm. Du och dina luckor. Ja. Jag har ju problem med ett lås till serviceluckan där man fyller på vatten och alltihopa detta. Och där är ett lås. Och det. Ja, visst. Där inne är det 2 lås och den ena har då krabbat lite grann för oss. Så att jag har tagit bort låskolven. Så hade jag inte låst den, men det tyckte Lena på att den vrider vi ner och trycker in idag. Ja. Och det gick inte för då var den i låsläget. Ja, precis. Ja. Och det var inte så jävla lätt att... Nej, så det ska vi hur löser man det? Ja. Som inte jag hade tillräckligt att göra. Nej, men... Nu kommer en utbildning, måste jag vinka. Så. Hej, vink, vink. Nej, han vinkar inte tillbaka. Jag skulle ju vara så förberedd som möjligt. Så jag tog ju elen, satte på kylskåpet på gasol. Vevade in elen utan att filma. Det var ju dåligt av dig att inte filma det. För det är ju inte filmat någon gång innan jag... Och satte in och kopplade bort alltihopa och satte in det. Och allting fick plats och jag kände mig väldigt nöjd. Och så slog jag igen luckan och så bara, fan. Hur lång tid tog det från att du gjorde det till du kom på att fan, nu gjorde jag bort mig? Samma sekund som jag gjorde det. Men då var det ju så bara tänkte att den var inte i låsläge. Och så då, fan. Det tog inte 2 sekunder. Nej. Ja. Så tänkte jag, aj, det här måste jag berätta för Peter. Ja, det var det första du sa när vi kom upp. Jag har gjort bort mig. Ja, men det är det ju. Klart. Ja. Det är ju bara hur vi ska lösa det. Okej. Jag tänker en låsmed måste kunna öppna upp det. Ja, låsmeden Peter. Ja. Kofot. Ja, man vill ju liksom inte förstöra luckan. Nej. Jag får titta på den när vi kommer upp till Linköping sen. Ja. Så att, för nu är det så att gråvattenventilen är öppen. Ja, det är ju det som är det. För att det var ju som du kom på att vi kan fylla på vatten Inifrån. inne, men vi kan inte komma åt och låsa gråvatten utsläppet. Ja, men då är det 1-1. För jag låste in nycklarna i garaget. Ja. Så då är det 1-1. Ja, det skulle vara det. Ja. Absolut. För det har jag ju aldrig fått höra av någon att jag låste in nycklarna i garaget. Absolut inte. Nej, det har jag aldrig hört någonsin. Nej. Jag måste nog fan vara den klantigaste människan på denna jord. Och det är bara att erkänna. Planen var ju att jag skulle möblera om i mitt husbilsgarage. Och jag öppnade upp och jag började titta där inne och fundera och plockade ut en del prylar och sådär. Och sen så hade jag ju husbilsnycklarna, hela nyckelknippan hade jag i min hand. Och tyckte på att men den där är ju i vägen nu när jag ska bära grejer. Så att jag la ifrån mig den i en liten ficka som finns på insidan utav den här dörren. Som är alltså garagedörren den ena. Och vi har ju lås på de här sidorna och de här låsen vrider man ju och så trycker man in dem. Men jag har ju tyckt att det är så smidigt att liksom öppna och sen vrida tillbaka så det är bara att klicka i de här
och det var mitt största misstag. Jag la ifrån mig nycklarna i det här lilla fickan som finns på dörren. Hade fixat de här och vi skulle gå in och ta en kopp kaffe. Och som van man är så tar man och helt enkelt och stänger och låser för man lämnar husbilen så att det inte är något som är öppet. Och det gjorde jag på båda sidorna. Så jag klickade i de här låsen på båda sidorna. Och efter 10 minuter ungefär så undrade jag, var la jag nycklarna till husbilen? Och de ligger ju här inne. Så nu är det så att jag får på den hårda vägen lära mig att jag får ringa till min fru som får ta och komma med reservnycklarna. För jag kan inte ens köra bilen just nu. Den är och jag kommer inte in ifrån bodelen in i garaget för det är vattentätt skott däremellan så att det finns inte någon möjlighet att ta sig in ifrån till exempel lyfta sängarna och in här på denna bilen. Så det är helt låst. Så ja, klantiga Peter. Så just nu så ska jag fundera lite grann och ja, jag får vänta på min fru. Det tar en stund innan hon är här så ja, vi väntar. Nej, det var lika dumt som detta. Ja, så är det i alla fall. Ja, vi har passat på att käka lite grann också i Överum. Heter det så? Ja, Överum. Hette det så? Ja. Jag kan inte göra det. Ja, där var vi käka lite grann, tog till lunch. Vad hette det? Laddstopp hette det. Ja. Burgare och dagens fönster och så. Ja. Perfekt. Ja, det var bra. Och jäklar vad det blåser ute. Våra dansare har vi släppt iväg. De kan hålla lite högre tempo. Och de ska ligga på hotell. Ja. Så de skulle checka in på hotellet och vila en stund innan vi hade återsamling. Ja, stämmer. Så att, men vi tuffar lite sakta uppåt. Så får vi se var vi landar sen. Åtvidaberg nästa i alla fall. Ja, Åtvidaberg och sen Linköping. Ja. Och vi vet, du har en gatuadress va? Ja, och i Linköping är det lite dumt för där vi ska stå så då visar GPSen in oss vid en bro och den bron är inte mer än 3:10 och vi är 3:20 så vi kommer inte under den. Nej. Så vi måste köra en omväg för att komma till den platsen vi ska stå. Okej. Men där har vi stått en gång förut när vi var på Dan Magnus och jag var på Linköping Beer Expo. Ja, så du hittar. Vad är det Dan Magnus brukar säga om mig? GPS-Pelle hittar rätt. Ja, just det. Eller inte. Jag kör inte fel, jag kör bara en liten omväg. Ja. Det har jag lärt mig av Tina. Så är det ju. Man kör inte fel och man kör inte vilse heller. Man tar bara en liten omväg. Ja, absolut. Så får man göra när man tar upp serviceluckan. Då får man gå in den här vägen. Så att, ja, men du kan hänga med. Jag ska visa dig lite grann hur det ser ut. Jag har inga skor. Har du inga skor på dig? Nej. Ja, men rätt med den kameran alltså. Ska vi se. Här. Älskling. Ja. Varför gör vi så här? Nej, jag vet inte. Ja, vi går runt och tittar. Blåser lite grann så jag hoppas att... Ja, gör det så. Det som vi pratade om är ju att här är ju serviceluckan och här är det ju ett lås. Men på den sidan så har ju låset krabbat. Det har ju liksom fixat till sig. Och då är det ju så att då kan man ju vrida på de här. Och på ena sättet så är det låst och på andra sättet är det öppet. Så att nu känner man att den tar i där. Men den här har ju då Lena låst. Ja. Vad det blåser. Här är den här stationen som man kan
Här kan man tömma toan. Och vattnet har du här. Jag förstår att det här var långsamt. Ja. För det är precis som en pump är det som. Och sen har ju väldigt bred fönster. Och här kan man ju då tömma gråvattnet. Men jag tycker den var hög. Alltså den är jättehög om man tittar på min fot här vid det är jättehögt emellan där. Så att det blir ett jäkla. Man får smyga över den. Och nu, du kan ta vid här så kan jag ta och fylla på. Men Nora kan ta Och ta vid. ska vi se. Så då får man fylla på det här sättet. Det är ju upplevelse det med. Livet är ett äventyr med Lena. Nu är vi i Linköping. Ja. Och nu kommer vi till det här dilemmat. Ja. Vi ska alltså undvika den här bron som inte vi kommer under. Ja. Och det blir en upplevelse. För jag har väldigt dåligt lokalsinne. Eller det har jag ju inte. Nej, det har du inte va? Nej, det skulle jag aldrig erkänna utan min advokat. Men jag minns att vi var ju här, det är ju inte så jävla länge sedan vi var här, men jag var inte här. Jävla abrovink här och hoj och upp på någon viadukt och så kom jag på andra sidan, norra sidan utav centralstationen. Du, alltså rent så här, Ja. nästa rondell med där först ett rödljus och sen en rondell, Ja. så ser det ut som att du har en bro. Oj, hon cyklar. Ja, det är klart hon cyklar. Det ser ut som du har en bro sen. Ja. Och det verkar inte som den du pratar om. Så eventuellt är du en du kan ta dig över på. Aha. Eventuellt. Jag ser ju inte det på kartan. Nej, men jag vet att jag körde norra delen utav centralstationen. Och då kommer du över på andra sidan och får köra längre där. Men då är du på rätt. Okej. Verkar det, tror jag, utifrån hur du har förklarat. Så det blir ditt fel om det blir fel. Ja, det är väl oavsett. Ja. Men det är ingen skillnad om det är du eller jag, men det blir mitt fel. Förresten, hur gick det med låset förresten? För vi var ju här nu i vad heter det? Åtvidaberg och tömde och fixade. Och du var så duktig och fixade låset. Förlåt, jag hörde inte. Va? Ja, nu hörde jag. Det var liksom, det brusade lite grann här, så du får nog säga det en gång till. Ja, okej. Vad var det du sa? Att du var duktig och fixade låset. Trevligt. Så nu är det öppet. Ja. I så fall så ska du ta tredje avfarten om det går i denna rondellen. Okej. Det jag tror, men jag kan inte garantera det. Nej, vad händer om jag fortsätter rakt fram då? Då kommer du längre och längre upp där du inte sen kunde köra över. Jaha. Mm. Ja, men nu litar jag på dig. Och sen får jag en GPS-pella, kört fel. Vi hittade. Men det var ju på grund av att jag visste exakt vad vi skulle. Men blås gör det ta helvete. Vet du vad vi ska nu? Nej, det vet Nora. Nu är det Nora som är reseledare. Vi ska nu möta upp. Nej, nu har jag glömt en grej. Fan också. Vi ska i alla fall möta upp våra kamrater på Scandic Hotel. Nu har vi kommit till hotellet Scandic och hämtat ut våra pass. Vad fina pass vi fick. Eller hur? Ja, och ni är gula och fina. Gula och fina. Vad har du, din tröja? Ja, precis. Jag har en svart tröja på mig, men det... Vad är det? Ja, det är det. Nu ska vi till teatern. Gud vad det blåser här. Det är rakt fram och vänster. Tro mig, jag vet precis vad vi ska. Jag kan inte höra vänster. Vänster. Ja. Så nu ska vi i alla fall installera oss i våra loger på teatern. Och se vad vi ska vara där. Och sen så blir det lite middag sen ikväll. Jag vet vad förhållande där. Jag ska säga Scandic. Vad fint det ser ut, Marie. Ja, i Linköping är jättemycket. Du ser inte alls ut som en turist eller så, va? Det är tur jag hänger på dig. Ja, men jag vet vad jag ska. Ja, det är bra. Ja. Linköping. Jag har liksom praktiserat det här vad jag ska så övertygande som möjligt. Aha. Ja. Det tog en stund så kom vi till ställplatsen. Nu är vi på teatern och ska repa. Är du med, Nora? Ja.
Ja. Det är bättre längre fram, va? Ja, det tycker jag. Det blir det där V1 som vi är ute efter. Ja, men det tycker jag. Då har vi repat. Hur kändes det, Marie? Jag vet inte. Det var halt. Ja, Så vi funderar på om vi ska klippa upp strumpbyxorna. okej. Eller om man ska ta lite hårspray under foten. Ja, det kan man göra. Det är ett trick där man kan använda. Ja. Och sen är det ett ställe när jag kryper fram i mörkret på golvet och ska hamna i mitten. Och det insåg jag nu att vi kan inte chansa. Nej. Utan jag måste kolla innan jag Ja. kryper ner. Ja, det här är ju ditt första revyfestival SM. Ja, Ja. Hur känns det så här långt första det är dagen? supertrevlig stämning, härliga människor och det ska bli jättekul att se alla andras nummer också. Det ska det absolut bli. Ja, Så, det men verkar vara mycket kul på gång. ja, men det kändes bra också. Som så här, jag stod i salongen och tittade på det och det kändes bra både ljusmässigt och rörelsemässigt, dansmässigt. Det kändes jättebra. Så att, nej, men vi får se var vi landar för någonstans. Nu är vi på väg till hotellet. Och sitta och snacka lite grann. Eftersnack, lite finslipning. Ja. Lite grann sådana saker. Det försvann några. Jag hade ju velat ha klister alltså på golvet och pilar och grejer. Men vi får visualisera golvet när vi drömmer. Det är det vi får göra. Ja, det blir bra. Ja. Ja. Nej, men nu till hotellet för eftersnack. Det blir bra. Så några timmarna är över midnatt. Vi lämnade ju teatern för att ge lite uppdatering. Vi lämnade teatern gjorde vi efter vårt rep. Gick jättebra. Vi hade lite möte där vi tittade lite igenom vad vi hade, hur det såg. Vi hade filmat det lite grann. Vi gick igenom detta. Och sen så men sen tog vi lite chill. Det var lite musikquiz var det uppe med alla revyfolket. Alla samlades. Och sen så var lite efterhäng. Pratade med goda kompisar som vi har i Revy Sverige. Men nu, vad ska vi göra nu? Nu är du trött, va? En lång dag imorgon också. Imorgon så är det tävling. Så tävlingarna börjar imorgon. Och vi kommer att få lite fler besökare, fler i gänget som kommer upp helt enkelt. De kommer vid klockan 12 redan. Men jag tänker så här Nora. Den här filmen har säkert blivit alldeles för lång med husbilskörande och letande och alltihopa. Och säkert helt ointressant. Som vanligt. Som vanligt, ja. Så vi tänker så att vi stänger den här filmen så börjar vi på en ny film helt enkelt. Men vi säger som vi brukar. Ha det bra där ute, kör försiktigt och ta hand om varandra. Så ses vi i en annan film. Hej då!